God morgon. Kom hit. Klockan är 2. Jaså, jag var uppe i natt och dansade schottis. Det är en tv-serie med en superhjälte i flätor som gjort succé hos generation efter generation. Folk blev ju som tokiga i Pippi. Det är någonting som händer med folk när de tittar på Pippi, det har jag förstått. Nya generationer barn växer upp med Pippi. Jag menar, det är ju en del av ens personlighet, det är ju en del av ens liv. Det här är en berättelse om att leva upp till förväntningar, om att bli superkänd redan som barn. Jag har ju varit i den här situationen sedan jag då var 8 år, så att jag vet ju inte om något annat liv. Det här är svenska tv-historier om Pippi Långstrump. Men vi tar det från början. Astrid Lindgren skapade figuren Pippi Långstrump när hennes 7-åriga dotter Karin var sjuk. Några år senare, 1945, gavs den första boken om Pippi ut. Och blev såklart en dundersuccé. Astrid Lindgren och regissören Olle Hellbom hade redan haft lyckade samarbeten med filmatiseringarna av Alla vi barn i Bullerbyn och Saltkråkan. Och nu skulle duon ta Pippi till tv-rutan. Pippi Långstrump handlar om världens starkaste tjej, Pippi, som flyttar in i Villa Villerkulla tillsammans med sin häst Lilla Gubben, apan Herr Nilsson och en kappsäck full av guldpengar. Pippi blir genast bästa vän med grannbarnen Tommy och Annika och tillsammans ger de sig ut på olika äventyr. Pippis mamma är i himlen och hennes pappa är kung i Söderhavet. Därför försöker hela tiden tant Pruselius med hjälp av poliserna Kling och Klang få in Pippi på barnhem. Pippi spelas av Inger Nilsson och Tommy och Annika av Per Sundberg och Maria Persson. Titta! Hej! Hej. Hej. Vad heter du? Jag heter Pippi Långstrump. Vad heter ni? Jag heter Tommy. Ja, Annika. Det var Hallåan mellan 2 program som berättade då att man skulle filma Pippi. Och nu sökte man 3 barn. Och min pappa, han tittade på mig och så sa han, vad säger du Inger, ska vi skicka in ett kort på dig? Ja, sa jag, gör det. Ungefär 8000 barn sökte rollen som Pippi och castingteamet åkte runt i hela Sverige och testade olika barn. Bo-Erik Gyberg jobbade i filmteamet. När Inger Nilsson kom och gjorde sin provfilmning för Pippi så kände vi alla i rummet att här är Pippi. Det var självklart helt enkelt, det satt helt och hållet. Hej! Jag heter Pippi Långstrump. Jag bor i det här huset här bakom mig. Hon motsvarade liksom allas vår bild av Pippi. Hon överträffade den kan man nästan säga. Hon fyllde den verkligen med en själ. Och ja, men det var bara hon. Vem säger åt när du ska lägga dig på kvällarna då? Jag själv, säger jag först. Pippi gå och lägg dig, säger jag till. Sen säger jag till på skarpen. Pippi gå och lägg dig. Och sen vankas det smörj. Och sen berättade man på tv faktiskt att jag hade fått rollen. Så här ser hon ut, flickan som kommer att vara vår kanske mesta kändis 1969. Då ska nämligen barnklassikern framför andra, Astrid Lindgrens Pippi Långstrump, visas i tv med Inger Nilsson Kisa som Pippi. Efter det så var jag ju jättekänd. Det var jättestort. Tror att jag ljuger, va? Säg ifrån i så fall. Och när Pippi ljuger som värst så ska kloka Annika, Maria Persson från Tyresö, försöka få ner henne på jorden igen. Vem som ska spela Annikas bror Tommy är ännu inte bestämt. De sökte ju honom land och rike runt. Så att de var nere i Malmö och sökte Tommy liksom, och annonserade. Och tyckte mamma att det kunde kanske vara kul för mig för att jag tyckte om att stå på scen. Du heter? Per Sundberg. Ja, var kommer du ifrån? Malmö. Då flög de upp mig till Stockholm efter det och sen väntade Annika och Maria och Inger på mig och om vi passade tillsammans som syskon och vänner och man var naturlig framför kameran och så vidare.
Så att jag var nog mer en sån här nödlösning egentligen, för de var i panik för att hitta en Tommy för det skulle gå igång. Jag ska fråga mamma om du får. Inspelningarna drog igång vintern 1968 med 2 veckors inspelning i norska Röros. Och det var mycket som var nytt för de unga skådisarna. Jag kunde inte ta ögonen från Pippi, de här röda Pippi-flätor. Så jag tittade på dem och så sa Olle och Hellbom då: sluta titta på hennes flätor, du ska titta på ansiktet och du ska titta på Annika också. Så att jag var nog inte riktigt disciplinerad skådespelare. Så att det har jag ett starkt minne av, att jag kunde ta ögonen från Pippi. Här lilla gubben ska du få. Hörru Pippi, ska du följa med och åka skridsko? Kan du åka skridsko förresten? Hur ska jag kunna veta det när jag aldrig försökt? Problemet de hade med mig, det var ju min skånska. Och Inge var ju från Östergötland, tror jag, från Kista. Och Maria från Vallentuna. Så väldigt märkliga eller dialektkombinationer mellan oss tre då. Men och det kan man ju höra idag, framförallt i början av tv-serien, att jag pratade skånska. Bra! En tvåkrona! Min och Annikas mamma, hon blev tillsagd att prata någon märklig stockholmsmåländsk skånska. Ja, den var fin. Jag glömmer inte regnrockarna. Men det skulle då vara förklaringen att vår mamma var från söderöver. Så det vet jag att det var ett aber när de skulle välja mig. Att flytta hemifrån i 10-årsåldern var också en prövning. Barnen bodde tillsammans med en barnflicka under inspelningarna. Och Inger hade inte varit borta från sina föräldrar speciellt mycket innan. Jag hade varit en vecka hos mina kusiner i Norrköping utan mamma och pappa. Men det var det enda gången hittills i mitt liv som jag hade varit ifrån mamma och pappa och mina bröder då. Så det var ju lite speciellt att åka till Norge och bara vara hemifrån. Men det funkade, det gjorde ju det. God jul, pappa långt borta i Söderhavet. God jul, mamma. Vad sa du? Om jag känner mig ensam? Nej då. Alltså jag ringde hem mycket, det gjorde jag. Varje kväll, tror jag. Ja, jag ringde hem. Jag vet, Inge var lite hemkär. Jag och Annika var nog lite tuffare virke. Vi hade jättekul och tyckte att det var fantastiskt att liksom vara med vuxna och äta sena middagar. Och liksom, det var ett liv som man inte kan tänka sig för ett barn. Vi såg inte våra föräldrar, de kom på besök emellanåt. Men det var ju liksom, vi bodde inte hemma utan vi bodde tillsammans och jobbade. Vad jag tycker om när det är snöigt och vad jag tycker om det så vitt. Inomhusscenerna spelades sen in i ateljé i Stockholm och exteriörer och Villa Villerkulla-inspelningarna gjordes på Gotland. Och det var inte bara skådespelarna som behövde förberedas för tagningarna. Att jobba med djur är ju alltid spännande i film, det är ju ingen tvekan om det. Och här var det både häst och apa. Hästen var ju oerhört foglig, det måste jag säga. En fantastisk häst, Bunting, som jag tror den hette på riktigt. Som sminkades då regelbundet med sina prickar. De bleknade efter ett tag så man fick underhålla det där. Och när vi var i studio så var det extra försiktighetsåtgärder eftersom, om jag förstår det rätt, så är hästar väldigt känsliga för även svag elektrisk ström. Bunting fick på sig hästskor av gummi. De skulle isolera mot eventuella elpåverkan. Jag var ju så liten när vi började och hästen var ju så enormt stor. Jag tror aldrig jag hade sett en så stor häst förut, i alla fall inte i verkligheten. Och jag stod ju där, jag tyckte hästen det var, han var så stor. De skulle ju ha en bild på mig och hästen. Och att jag skulle sitta på hästen. Och jag var ju livrädd. Och jag hade ju en stand-in som red för mig i början, för jag kunde ju inte rida. Och jag sätter mig på hästen, så men bara någon håller i den. Ja då, sa de, det ordnar sig. Och någon stod och höll i hästen. Och sen så ropade fotografen och sa, kan du som håller i hästen, kan du flytta lite på dig? Jag vill bara ha liksom här Pippi med hästen då.
Och där satt jag och höll krampaktigt i tyglarna på den här lilla hästen, eller stora hästen då. Det gick ju bra efter ett tag. Sen blev jag en riktig hästtjej, men i början var det ju nej, släpp inte, du vet att jag skrek där. Det var någon form av ap-audition när vi hade börjat filma. De kom med olika sorters apor till studion där. Och så blev det den här lilla markattan. Och han tyckte väl sådär om att filma. Och framförallt så tyckte han väl sådär om mig. Han var nog inte så där vänlig som man tror att han är. För att han kunde bitas ganska så rejält. Och så var man ju tvungen att binda fast honom på mig när han skulle sitta på min axel då. Och då blev han ofta nervös. Och då kissade han och bajsade han. Så apbajs och apkiss, det har jag haft min beskärda del av här i livet. Oj. Ja. Inspelningen av tv-serien var en samproduktion med tysk tv. Och därför ingick också en hel del tyska skådespelare i ensemblen. Till exempel bovarna Dunder, Karlsson och Blom och Prussiluskan. Det är lite lustigt om man på inspelningsplatsen säger så att de har ju sina repliker på tyska och de sägs på tyska. Och de svenska skådespelarna säger sina repliker på svenska vid inspelningstillfället. Inget av det ljud som spelades in när själva kameran går har ju använts när det gäller replikerna, utan alla repliker är ju eftersynkroniserade. Och därför så ser man ju naturligtvis att det inte är riktigt så att man ser munrörelserna stämma alltid med de tyska skådespelarna när de talar svenska, som då är dubbade av svenska skådespelare. Tack. Tack för oss. God kväll då. Adjö. Och du är den lilla nyinflyttade, ja. Det vet jag ju redan. Nej! Nu har jag inte tid att leka kull längre. Ja. I serien förekommer också en hel del trickfilmning och det krävdes mycket för att få till det. Hjälp! Hej! Alltså när man tänker tillbaka på den tidens teknologi så är det ju ganska primitivt, eller väldigt primitivt jämfört med dagens digitala teknik där man kan göra att allting ser helt riktigt ut. Man kan ju exempelvis ta, när hon ska lyfta hästen då, hur gör man det? Och den ser ju inte riktigt bra ut om man nu börjar titta på det där, va? Men det var vad man kunde åstadkomma då. Eller om man tar exempelvis ballongfärden då, när den här ballongen flyger över landskapet. Hej, nu åker vi! Det är ju en liten modell som är filmad då. Och det är också primitivt. Och scenen när Pippi skulle lyfta en gigantisk snöboll, det var också en utmaning att få till. Ja, den var stor och hissa upp den med så här osynlig tråd eller någon form av fiskelina eller någonting. För den hängde ju i någon form av kran eller något sånt och så stod jag under den där snöbollen. Ibland kunde eller vågade inte Inger göra det som krävdes och då fick Per rycka in som hennes stand-in. Jag kommer ihåg att Pippi skulle stå på lilla gubben ensam. Normalt satt vi alla tre på hästen, men hon skulle ju något till stå på hästen och stå på ett ben. Och eftersom jag hade tränat gymnastik och jag hade tränat ballett och så vidare så tyckte Olle att men vi sätter på dig en peruk så får du göra det. Och det kommer jag ihåg, det var lite spännande. Så att det gjorde, och då var kameran bakifrån. Så att man inte såg att det var jag. Men det var jag som utklädd till Pippi som stand-in, eller stunt-Per. Och sedan var det något tillfälle som var lite kul. Pippi skulle gå på Tivoli. Det var bland annat en ormtjuserska som hade en pytonorm. Och då skulle Pippi givetvis gå fram och ta den ormen och ha den runt nacken. Och det tyckte inte hon var så kul, Inger. Så det fick jag ikläda mig i Pippi-rollen igen.
och ta den här pytonormen runt om. Det var lite spännande. Och då var också kameran bakifrån, men jag hade flätor och såg ut som Pippi. Så att det var en speciell händelse. Låt bli den, sa jag! Låt bli pytonormen! Vad skriker du för? Jag lekte ju bara med honom lite grann. Olle var ju extremt duktig pedagog. Och vi barn satt ju runt honom på marken och så berättade han vad nästa scen skulle vara. Han var väldigt duktig på ett naturligt sätt. Så det kändes som då han berättade en saga i princip för oss när vi satt där. Inför nästa scen och tagning som skulle komma. Så liksom allting kändes så himla naturligt för ett barn att agera framför kameran. Jag kommer ihåg en sak som jag inte gillade, förutom min skånska, det var att Pippi skulle vara en hemsk drake. Och Tommy skulle smyga fram bakom Pippi och sen skulle han slå henne på axeln och så skulle han, hej du stygga drake. Och Tommy skulle smyga fram så att inte draken då skulle märka. Och jag kunde inte smyga. Och Olle sa en ny tagning och jag liksom trippade fram där. Jag vet inte varför jag inte kunde smyga. Du vet, Per, du får ju smyg nu. Så jag vet inte hur många tagningar vi tog med den här smygscenen. Och det blev fortfarande inte bra. Man ser det, jag kommer så väl ihåg när man ser den här scenen när jag smög. Jag stapplar fortfarande fram tycker jag. Så det gillade han inte, mitt smyg med. Men för övrigt så var det alltid så naturligt. Han var så underbar i sin, vad är det man säger, hans sätt att tala om för oss vad vi skulle göra. Så att det var liksom inte det blev inte stelt och konstigt utan det var liksom mer som en lek nästan. Hur vi skulle agera framför kameran. Så att det var jättefint. Det var höga förväntningar inför att serien skulle visas i tv och uppmärksamheten i media var stor. Jag minns när det skulle vara premiär, det kommer jag ihåg. Då kom det väldigt mycket folk hem till oss. Dels journalister som då ville ta foton på mig när jag tittade på mig själv i tv. Så här jättekonstigt. Och sen var, tror jag, producenten hemma hos oss också. Att det var som verkligen stora premiären och alla trängdes vi i vårt lilla pyttevardagsrum där hemma. Och fullt av folk och fullt av journalister. Och den 8 februari 1969 var det så premiär i tv-rutan för Pippi Långstrump. Nej, det står still! Prinsessan blir lotta med ringar i alla öronen. Vilken tid, vilken glans, vilken fest! Men varför vattna när det regnar så? Har jag bestämt mig för att vattna, då gör jag det. Sen får det regna mycket det vill. Och Pippi blev en omedelbar succé. Men att det skulle bli så stort som det faktiskt blev, det kunde ingen tro. Alla gillade Pippi. Du är en riktig kändis nu. Hur tar du det? Ja, som vanligt. Det är inget konstigt med idolskapet. Nej, det får inte vara liksom. Det var så, nu är du känd, sa någon. Jaha, ja, då är jag väl det då. Och det var inte så mycket mer med det och att folk ville ta foton hela tiden på mig och på dem. Och ja, det får de väl göra då, för det hör väl till. Och skriva autografer, det gjorde jag ju då så gott jag kunde. Och så hade vi speciella fankort som hade producerats. Då hade man ju dem i fickan som en kändis man var. Och så, vad heter du? Okej, Stina. Till Stina från Tommy. Så att det var på det viset. Och när man var i butiker så var ju folk liksom
vända sig om. Och det blev en självklarhet. Pippi, Tommy, Annika. God afton, mycket välkomna hit. Astrid Lindgren, mycket välkomna hit. Vi var ju tvungna att låsa dörren, för rätt som det stod ju bara folk i hallen. Och så, var är hon någonstans? Var är hon, sa de. Ja, och mamma och pappa förstod ju att de letade efter mig då. Så de klev bara in. Det var så självklart att så gör man. Och in i trädgården och journalister som kom till skolan, alltså oanmälda, och bara knacka på dörren och sa, ja, vi vill ta foto, vi ska se var Pippi går i skolan, sa de. Och det var ju inte så lätt för mina lärare där och handskas med det där, och hur gör vi med det här nu? Och sen alla då skolkompisar liksom kikade på en och alla var nyfikna. Så man levde ett lite speciellt liv. Lite kändisliv på den vänster som kändes helt naturligt. Det var inte märkvärdigt, men det var lite speciellt. Per, du kommer ifrån Skåneland här för mig. Ja. Ja. Och du då? Från Vallentuna. Vad blir ni kallade i skolan? Man frågar om Pippi och sådär. Då blir det Pippi. Till exempel sekunden efteråt och sådär. Men annars är det Inger och sådär. Mm. Jag har ju varit i den här situationen sedan jag då var 8 år. Så att jag vet ju inte om något annat liv. Det är ju så jag har det. Jag har bara lärt mig att leva med det. För det måste man. Man får ju, det kommer ju nackdelar. Det finns ju alltid både det positiva och det negativa med allting. Och det negativa får man bara, det är bara att bita ihop och ta det. Nu kan jag känna den här liksom lite ömhet för Pippi. Nu gillar jag karaktären. Och det är inte så att jag har ogillat den tidigare, men jag har liksom inte fått chansen att stå utifrån och titta på allting. Nu tycker jag att jag kan det. Nu kan jag prata om Pippi. Det var ju många år som jag sa ju aldrig namnet Pippi på nästan 10-20 år. Det är ingen som har tänkt på det, men när jag blev intervjuad och när jag pratade om filmerna så sa jag alltid när jag spelade den där rollen och när jag gjorde den där barnfilmen. Så jag protesterade genom att inte säga ordet Pippi. Så det var min egna privata lilla protest där. Men ungen doppar hela ansiktet i tårtan. För 6-7 år sedan så gjorde jag en föreställning som handlade om, där jag berättade om mitt möte med Astrid, och jag berättade också om filminspelningen. Och det satt långt inne innan jag gjorde den här föreställningen, men så gjorde jag det. Och då märkte jag att nu har jag tagit kommandot över mitt liv. Nu har jag tagit kommandot över allt det här som handlar om Pippi. För nu berättar jag. Nu agerar jag istället för att behöva reagera hela tiden. Helt plötsligt så fick jag den där distansen som jag behövde ha. För då blev det blev mindre Pippi när jag själv började prata om det. Det låter ju helt konstigt, men så var det. Det är som att man tar kommandot helt enkelt över sitt liv. Och det är nog bland det bästa jag har gjort faktiskt. Det är en fantastisk berättelse av Astrid Lindgren som fascinerar oss med den här flickan som lever sitt liv. Hon svarar liksom mot olika tankar och drömmar och idéer som jag tror alla bär på. Om självständighet, relationen mellan vuxenvärlden och barnen och det. Höger, fram och sträck! Knäna, böj! Jag
liksom lite blyg av mig så jag tar det med kommando. För annars vågar jag inte gå in. Jaha. Men sen är det också så att det är gjort med hög kvalitet. Det är ingen tvekan om det. Det är både regin och spelet och fotot då, som gjordes i en tid där tv-tekniken var lite mer primitiv än idag. Så att man kunde liksom inte tillåta sig så stora omfång i ljuset. Alltså kontrastomfånget då var 1:4 som det hette då. Idag så klarar man oändligt mycket mer. Och det gjorde att ljussättningen måste anpassas på sätt så att det ser mycket liksom jämnare ut om man så vill. Va? Men det gör ju också att det ser väldigt liksom propert ut. Det är väldigt ordentligt bildmässigt och det är lätt att ta till sig och se det och så. Så det är bra gjort. Det är en fantastisk historia. Vad mer kan man begära? TV-serien som spelades in 1968 repriseras än idag och det finns inte ett barn i Sverige som inte känner till Pippi. Det är nya generationer och Pippi liksom är alltid kvar. Det är någon unik grej. De gjorde Astrid och Olle som med någon kvalitet som är lite odödlig eller vad man ska säga. Så att nya generationer bara växer upp med Pippi. Jag menar, det är en del av ens personlighet, det är en del av ens liv. Än idag, jag menar, vi sitter och pratar nu och om saker som hände för många år sedan. Och liksom, det är fortfarande så aktuellt. Allt vi gjorde, allt vi upplevde, det är klart att det är en stor del av ens liv, framförallt i den åldern. Och få vara med om något sånt liksom, har ju liksom format en till vad man är idag. Så att det är bara positivt. Det som det har gett mig, det är ju att den här glädjen, att man har fått glädja väldigt många människor. Det är ju det man... Det värmer ju ens hjärta då när man vet att folk tyckte om det. Det är ju det som jag blir gladast för när jag hör att folk tyckte att filmerna var bra. Och när folk säger om du spelade så bra, säger de, då blir jag glad. Då blir man ju som skådis. Ställ tillbaka stegen har jag sagt. Ja, det blir vackert. Snälla och rara Pippi. Hej då Pippi. Hej då. Ha det bra. Och hur gick det då för alla sen? Inger Nilsson har fortsatt arbeta som skådespelare. Per Sundberg, som var Tommy, blev egenföretagare och bor numera i Spanien. Och Maria Persson, som spelade Annika, hon flyttade till Mallorca och har bland annat jobbat inom vården. Hej då! Hej! Vi kommer igen imorgon. Vad ska vi göra då? Vi kan gå ner till ån och öva oss och gå på vattnet. Inte kan man gå på vattnet. Det kan man väl. Man kan i alla fall försöka. Hej då! Hej, hej! Hej, hej!